starkt. Jag har fått en del av det här.
fastnat. Thank you.
timeout och snackar lite innan. Är ni med här eller inte? Sandar. Att öka på ledningen till 2-0. Målet görs av nummer 11, Daniel Thomasson. Assist nummer 21, Joakim Haglund. Och nummer 20, Marcus Hammarsson. Tid för målet 12-17.
Oh!
stänga min bil. Så det är inte någon sätt att jobba med det. Thank you.
Thank you.
från kommunen. Nu måste jag se det. Det kan bli en sån. I sing. Det är bra! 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 Det är bra!
Ok. Thank you.
åkte Mårten. Fylltestet stänger vägen här i Linsfoto. Ja, här står det. Ja, här är det. Här är det. Här man kan drabbas av tränaren en utvisning och ledare spelar nummer 8, Viktor Eriksson, som utvisas 2 minuter för tipping, tid 1 och 11. Thank you.
Alexander Holmberg. Det finns två minuter för misskontakt till 4.42.
Okej. Thank you.
Matteo Capoledningen till 6-1. Målet görs av nummer 12, Carl Frölund. Assist nummer 19, Morgan Kjellgren. Och nummer 10, Marcus Rosberg. Tiden på målet 11.55. Okej. Thank you.
byta med kassan. Vi får se hur det går.